Karl är efter två killar som har stulit uran. Det är spännande, det är sprängmedel och det blir en liten shootout. Det är hur man rör sig, vad man vill göra i en sån situation. Det är spännande. Det är en del av liksom Hamiltons utbildning, så det är jätteroligt tycker jag. Den nya säsongen blir mycket mer action. Fyra filmer istället för en lång serie. Så att,